Anders Söderbord, du är föreläsare, författare, läkare och friskisvettisledare. Vad föreläser du om? Ja, angående det här med friskis så finns det ju naturligtvis en del träningsföreläsningar och mycket då kring människokroppen som jag tycker är fascinerande, kondition och styrka. Men de främsta föredragen är det som brukar heta en sekund och en diagnos och livet tar en ny vändning. Och som handlar om mina erfarenheter som patient under, som jag fick när jag gick under läkarprogrammet. Kan du berätta, vad var det som hände då? Ja, jag gick termin 7 hade jag precis börjat. Så jag hade ändå gått en bit in på läkarprogrammet. Och man hade jobbat på flera vårdavdelningar redan. Så man hade fått en inblick i vården. Och jag tror ändå det var viktigt att jag hade, att jag hade kommit så pass långt. Sen plötsligt en dag när jag hade lätt spinning så fick jag huvudvärk. Och jag brukar inte ha huvudvärk. Och jag funderade, ja men det är säkert vätskebrist. Men sen så gick inte den där huvudvärken över. Jag gick, tisdagen gick, onsdagen gick. Och på onsdagen så skulle jag jobba på akuten själv. Och då tänkte jag, men jag frågar någon läkare då, där på akuten. Men när jag var ombytt och klar och hade öppnat dörren till akuten. Och så stannade jag i öppningen där och kände, nej. Jag kommer bara bli tagen för en hypokondrisk läkarkandidat. Och det, jag tänkte, det är säkert det jag är. Jag trodde det var migrän. Och sen torsdagen samma sak, fredagen samma sak. Jag spelade piano på fredagen inför en middag. Eftersom jag inte hade, jag kunde inte fixa någon vikarie till det. Och det gick ändå ganska bra, men huvudvärken var hela tiden där. Sen på lördag morgon, det var den 1 april 2006. Då var det den absolut hemskaste, starkaste huvudvärken man kan tänka sig. Och jag hade ont i ögonen. Ljus, minsta lilla ljus kändes jättestarkt. Och jag kräktes så fort jag kom upp och försökte ta huvudvärkstabletter och kräktes ut dem. Så till slut kom jag in på akuten och ja, så gjorde jag, på kvällen fick jag göra en sån här skiktröntgen. Som då visade att jag har en hjärntumör. Mm. Och då tog vi livet en annan vändning. Mm. Men det som hände sen var att 12 dagar senare så opererades jag. Och sen blev det väldigt mycket komplikationer i efterförloppet. Som gjorde att jag låg inne på sjukhus 56 dagar i sträck. Och hade jag vetat det när jag kom in, det är jag glad att jag inte visste det. Att det skulle bli så länge. Jag hade räknat med att jag skulle vara ute och vara med på festligheterna på Valborg som är jättestora i Uppsala som jag bodde i då. Du har också skrivit en bok och nu också föreläser om det här. Vad kom det sig att du började med det? Ja, vad gäller boken så har jag alltid känt att jag har velat skriva en bok. Och jag har inte haft någonting att skriva om. Och det är ju någonting som jag tänker är positivt med det här jag gått igenom. Att jag fick en väldigt bra story på det sättet. Men tanken, det tog något år innan jag kände att ja, men på något vis vill jag få ner det. Och jag tyckte det var en historia värd att berättas. Och just att livet tog en vändning. Och just vad det har inneburit egentligen. Så jag ville få med båda delarna. Som en intressant romandel som beskriver allting. Och framförallt mycket tankelivet och känslorna som påverkas. Men sen också, okej, hur ser det ut nu? För det här utspelades ju ändå 2006. Och boken kom ut 2012. Så att det finns mycket jag kan kolla retrospektivt och tänka, okej, varför gjorde jag som jag gjorde i de enskilda situationerna? Och hur lever jag idag? För jag har ju tumören kvar. De opererar bort så mycket de kunde. Det är ungefär halva kvar och den var stor som en limefrukt från början. Och sen strålade man den biten som var kvar. Men det här med föreläsningarna, det kom ju faktiskt före boken. För det var när jag var med i Fråga doktorn, jag tror det var 2009. Då kontaktade Svenska kyrkan mig. De hade något Spångakista församling var det. Som hade något som de kallade teologiska rummet. Och de tyckte att jag verkade ha en liksom historia eller en berättelse. Det kanske till och med var här som tankarna på boken kom. Att det fanns ett behov av min historia. Det kände jag då. Och vad är det? Vad är det du vill berätta? Mm. Och vad vill du att de ska få med sig? Ja, det viktigaste är nog det här att Vi kan inte styra all djävulskap eller bra saker heller för den delen som vi drabbas av. Men det vi kan och vi måste göra är ju hur vi förhåller oss till det här som har inträffat. Och att då försöka förhålla sig på
ett positivare sätt. Alltså ändå se möjligheterna och inte problemen. Det låter ju verkligen som en klyscha, men det finns någonting i det där som man verkligen måste ta fasta på. Det handlar inte om att man ska banalisera det som har hänt. Utan man måste verkligen grotta in sig i det där och må dåligt när man har skäl att må dåligt. Men det gäller att inte fastna i det som kallas reaktionsfasen då, utan att kunna gå vidare. Och det är det som jag hoppas inspirera till med mina föredrag också, att förstå att visst, det är för jävligt när man är 25 år och får veta att man har en elakartad hjärntumör. Men det behöver inte nödvändigtvis betyda att livet har tagit slut. Och det kan faktiskt gå att hitta många saker i det här som man kan utnyttja om man har lite kreativitet och fantasi. För jag känner mig lyckligare idag än vad jag tror att jag hade varit om jag inte hade fått gå igenom det här med sjukdomen. Plus att jag tror att jag är en bättre läkare. Precis, det var det jag tänkte säga. Mm. Att när man läser boken så slås man ut av att du har verkligen både läkarperspektivet och patientperspektivet. Och märker du av det idag när du arbetar som läkare? Mm. Men det gör jag ganska ofta, tror jag. Och, ja, någonting som jag ofta tänker när det kommer en patient framför mig. Cancerdiagnosen finns alltid med där någonstans i bakhuvudet. Det gör det kanske hos många eftersom det är ändå så pass lurigt och det gäller att hitta den tidigt i många fall. Men också det här, jag har tänkt på det när jag jobbar på sjukhus. När man jobbar på kirurgakuten till exempel, då är det ofta så att det kommer in patienter och man vill ha koll på urinmätningarna och sådär. Så då säger man sätt en kateter. Men just det där att sätta en kateter, det är så lätt att bara haspla ut sig, för det är inte säkert det behövs ens. Och det är det, att tänka ett varv till, för jag vet ju vad det innebär, det här traumat som det kan vara att få en kateter och det kanske inte fungerar heller och det kanske blir en där man får snitta upp lite i bukhinnan och stoppa in en slang. Jag menar, man får tänka, jag tror jag tänker mer på konsekvenserna och absolut mer utifrån patientens perspektiv. Det är för att jag kan inte riktigt särskilja dem. Jag vet att jag är professionell och bara läkare när jag jobbar, men jag har ju mina erfarenheter som patient och de går inte att blunda för. Men det tror jag är bara en fördel. Har du någon mission, någon vision? Vad önskar du i din framtid? Ja, för det första önskar jag att jag får leva länge. Det har jag någon inbildning om att jag kommer att göra. Mot vad jag har tänkt tidigare, speciellt när jag fick diagnosen, då hade jag ingen aning. Men skillnaden nu är att jag har minskat mitt perspektiv från att jag såg mig själv på ålderdomshem kanske. Till att det räknar inte alls med. Men jag är, om jag blir 40 år, och det där är intressant, det tyckte inte jag var någon ålder förut. Men nu skulle jag ju vara jätteglad om jag blev 40 år. Och konsten där är att ha levat så nära det man vill åtminstone. Så att när man, det är som jag brukar säga ibland, om jag skulle dö på vägen hem härifrån, då skulle jag ändå vara nöjd med det jag har lyckats åstadkomma så här långt. Men det betyder inte att jag inte skulle vilja leva längre, för jag känner att jag har mycket mer att ge. Och angående det så är det ju egentligen att inspirera människor till det här precis som vi har pratat om. Och att göra det genom musik, genom träning och genom att hålla föredrag om mina erfarenheter som patient och läkare. Tack Anders. Tack själv.